Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming. Det är lite nervöst, det är min första olympiska distans så det ska bli spännande att se hur det går. Hur har du laddat för det här då? Ja, jag har varit här på träningsläge på Hammarö en vecka och testat att cykla lite och simmat en del. Har du någon sån där idé om vad du vill landa på för tid då? Jag är glad om jag kommer under 3 timmar, det hoppas jag på. Det känns spännande, det ser ut som en fin bana så det ska bli kul. Vad har du för mål då med dagen? Ja, det beror lite på. Skulle gärna komma ner mot 2.30 så vi får se hur det funkar. Kan värmen vara något problem då? Ja, men det tror jag. Jag har lite problem med värmen så jag hoppas att solen stannar bakom molnen. Hur kommer det sig att en norrman är här och kör då? Jag var här i 2014 och jag syns att det var egentligen en väldigt fin konkurrens. Så jag tänkte att hade ju inte något bättre att göra när det är ferie och varmt i vär och tänkte det. Drar vi tillbaka. Berätta, vad tror du om dagen? Det kommer bli varmt. Och då är det skönt att vara lite blöt först då? Ja, jag badade typ 5 gånger idag. vi åkte hemifrån 5 i morse för Reine körde sprinten 9:00. Vi bor nere i Stenungsund. Vad siktar du på för tid idag då? Under 2.30. Har du sprungit den här tävlingen förut? Ja, det var 3 år sedan någonting. Och det var väl någon tid på 2.27-2.25 jag hade då, tror jag. Så du har trappat ner lite sedan dess då, eller? Ja, jag har blivit äldre. Men det här är väl en sport som det inte gör något att bli lite äldre i, va? Jo, löpningen. Ja, jag kan ligga först hela vägen så blir jag omsprungen av alla ungdomarna sen. Det är hårt. Hur känns det just nu då? Deilig. Det gick jättebra på löpningen så svimmingen gick dålig men resten har gått bra. Ja, du tog in mycket på slutet va? Ja, det är det jag kan bäst så det är motiverande när jag drar in på så det går lättare. Var det något jobbigt med värmen då? Nej, det syns jag gick rätt. Ja.
Det var mer intressant att ta igen folk. Så, ja. Känns du nöjd med loppet? Jättenöjd. Men det är just löpningen som är det du gillar bäst av det hela? Absolut. Alltså, cykling var okej, men löpningen var bäst. Men det var lite kämpigt i vattnet? Ja, det doggar lite på brillorna så jag såg inte i böjene. Och så började jag svömma där inne så måtte det bli lite vanskeligt tillbaka och se hur jag skulle svömma. Så. Men jag blev sade liggande lite samman med någon andra så det, lite hjälp fick jag då. Men ja, svömming är ett problem. Hur känns det just nu då? Fy fan vad trött jag är. Det gick ju riktigt bra. Ja, det var ingen promenadseger. Oj, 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 vad slet. Och jag är med den andra. Och kom närmare. Oj, oj, oj. Beskriv loppet. Ja, jag brukar tycka simningen är underbar. Jag fick imma i glasögonen direkt. Så det blev lite stökigt. Hittade inte bojarna. Jag hittade ett par fötter som var lite halvbra. Fick vila lite och sen drog jag väl iväg det sista här och tyckte jag var ganska nöjd med farten men inte med känslan. Jag brukar älska att simma men det var helt okej. Cyklingen då? Cyklingen var fin. Här kände jag mig jättestark. Och sen löpningen då? Och löpningen är alltid mina killeshäl. Så jag räknar hela tiden minuterna till den andra dagen på cyklingen och såg att det drog ifrån lite för varje varv och tänkte jag måste ha minst 5 minuter. För då räcker det att jag springer på 50 och är hon en halvbra löpare så kan det gå. Jag blir alltid omsprungen. Men du höll? Precis nätt och jämnt. En supertid ja. Ja. Jo, jag tror inte jag har varit så trött någon gång. Hur känns... Jag tänkte jag skulle bryta hela tiden där på löpningen. Hur känns det nu då med lite distans till det? Jätteskönt. Bra jobbat. Då frågar jag dig också, hur känns det just nu? Riktigt skönt att komma tvåa. Såklart hade jag velat vinna. Men vinnaren hon var ju skitstark. Så att det var inte så mycket att göra. Jag är jättenöjd. Bra jobbat. Tack. Väldigt varmt var det. Trots att jag precis har kommit hem från en semester i Portugal så tyckte jag att det här var väldigt varmt. Speciellt på löpningen. Simningen. Lite knepig i början. Jag simmade lite fel precis i början av loppet och blev tillrättavisad. Men sen i övrigt så har funktionärerna varit jättebra runt hela vägen och inte några missförstånd eller sådär. Så väldigt fint arrangerad tävling måste jag säga. Men du gillar inte värmen, det var lite i varmaste laget. Ja, det var som luften stod stilla lite också. Och längst här borta på andra sidan sjön så var det ett stråk med skugga och då... försökte jag pressa på lite grann där och hålla igen lite grann i solpartierna, men jag vet inte om det gav något egentligen. Men visst ledde du en bra bit? Ja, det gjorde jag till sista varvet faktiskt. Sen blev jag omäljad av monsieur här bredvid. Det var inget att snacka om. Hur kändes det då? Det känns helt okej. Springer man så bra så är man värd att vinna också. Men du är nöjd med ditt lopp? Det känns som du har fått till det? Absolut, jag är väldigt nöjd. Och så har jag en väldigt fin supportergrupp här bredvid mig som har hjälpt mig väldigt. Så jättekul tävling. Ja, nu känns det rätt bra. När man är färdig så är det så jätteskönt. Det är lite jobbigt i starten på simningen, annars är det ju det är en god dag. Jag tycker om det här. Du har gjort den här tävlingen några gånger, vad jag förstått. Ja, det är tredje året i följd jag är. Andra gången jag var olympisk. Förra året var det halvdistansen jag tog. Eller medeldistansen. Du gillar den här tävlingen? Ja, jag gillar triathlon väldigt mycket. Det gör jag. Alltså, absolut. Vad tycker du om dagens förutsättningar och väder och så här? Ja, det kan ju inte bli bättre. Det är ju perfekt. När man fick lite moln och så det inte blev för varmt så det är det helt perfekt. Och parken och allt. Vi trivs väldigt gott i Karlstad. Det gör vi. Min fru och jag kommer varje år. Jag likte den löpebiten väldigt bra. Det var väldigt fint runt vannet hela vägen. Det var väldigt fint, men det var väldigt stekande sett vart med den sola. Men det var ju vann och sånt, så det gick helt bra. Det var väldigt morsomt. Och du? Ja, jag svämte ju. Det var väldigt bra. Det var ju varmt i vannet, så det var lite varmt i våtdrakta. Så var det lite längre än 1500. Jag hörde det. Den flyttade iväg någon boj, va? Ja, men det var ju bara att pejsa på det, så gick det bra. Ja, så var jag väldigt förnöjd. Och du såg för cyklingen? Ja, det var helt nydligt. Kjempedeilig. Första gången jag cyklade, så det var väldigt gøy. Vårt första triathlon.
vårt första triathlon det här. Då får man säga grattis. Ja, tusen tack. Hur det känns? I kroppen bistert, i sinnet lyckligt. Det är underbart. Härligt. Fin bana, bra arrangemang. Sen att jag inte kunde styra i simningen, det är mitt eget fel. Så jag hade väldigt trevligt där ute. Ursäkta, jag måste inte kräkas med. Så jag inte svimmar. Nej, nu är det dricka som gäller. Så hörde jag att de lovade lite varmkorv, kaffe, en bira. Kan inte bli bättre. Vet du vad? Det är du värd. Tack så mycket. Och grattis. Tack så mycket. Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming.